sex. Det blir två gånger 13. Den ena är ljus och den andra är mörk. Det är din Cornelia.
Ja, hemmaledning 1-0 genom nummer 20, Lydia Renström. Lite kul är det om det står 1-0 på tavlan också. Tycker i alla fall Skyldbergs publiken. Thank you.
20 kronor, jag ska gå där. Det är lugnt. Thank you.
nu då. Ja då! ÖSK kvitterar 1-1 genom nummer 13, Cornelia Karlsson. Då väcker vi Thomas igen då. En etta till, fast åt andra hållet. Tackar vi för. Fint. Ja. Där är några Cornelia. Good morning.
Krona! Hey, I'm
CN. Thank you.
Annars har du funderat så här. Johanna! Din Cornelia. Ebba! Då var det 45 minuter en sån nu. Men det var väl när hon skadade sig, va? Ja, det var lite... Thank you.
Bra Cornelia. Kanal i alla filmer liksom. Så det går att kolla på och bakåt och alla lagets matcher nästan. Inte allt, men väldigt mycket. Anna och Cornelia, men det där var Vilja som spelade fram till Anna. Ja, god grovjobb. Men Anna och Cornelia brukar hitta varandra väldigt mycket. Det var jättebra att spela. Anna Sandberg. Jag är på ledningen med 2-1 genom nummer 20, Anna Sandberg. Det är backlinjen alldeles för passiv, de skulle ha hjälpt henne där. ÖSK utökar ledningen till 3-1 och målet den här gången, ja, det gjordes av födelsedagsbarnet nummer 36, Stefani Ranon.
Thank you.
Så lång är du inte. Absolut. Då får du träcka på dig. Han satt ju här förut och jag kom på det. Domars beslut. Det är den som har lyckats kort. Bra domar, bra fotograppar. Vi reducerar 3-2 genom nummer 8, Sofia Gunnarsson. Thank you.
en superfin benparad hon gjorde. Jag skulle säga sista gången, förra gången hon spelade då gjorde hon något som imponerade. Ja. Då låg hon ett streck, 3 meter rakt ut och tog och lyckade tyvärr. Så det var ju omöjligt. Thank you.
ledsen att de är för kort. Ja. Men jag säger att egentligen är det din starka sida. Motorna ser det. Och helt plötsligt ska de lägga alla under ribban. Och 80% kommer det att gå ut alla. Thank you.
Henrikes på. Alla på. Thank you.
Ja, hemma kvittering 3-3 genom nummer 10, Emma Skålberg. Det låg som ett streck igen.
Ja, det var Skjulberg som tar ledning med 4-3. Och den här gången var målskytten nummer 18, Alice Dahlhjelm. Nej, det är nog bland den sämsta domaren vi har haft på länge. Så jävla hemmadomare, så hälften var det nog. Ja, man kan ju filma. Man kan ju skicka filmen. Kom igen, kom igen.